1, 2, 3. Jag kör ett sweeper här tillbaka på video och idag kör vi min next car game breakfast race sandpit 1 och vi ska köra två rutter på den här banan med den nya bilen då, så vi kör igång med en gång här. Och förhoppningsvis idag så ska det inte bli så högt ljud, utan du kan egentligen köra med open broadcast. Jag uppdaterade open broadcaster, det kommer en uppdatering nu och nu går det utan att spel kraschar, så nu kör på lite svårt för att då måste man justera ljudet ganska exakt in-game, men så mycket med open broadcaster i det fallet är att vad ska man säga, det behöver man inte göra, utan där kan man ställa in bara gaming-ljudet och så. Förhoppningsvis ska de fixa det i Shadowplay sen, så kommer jag kunna köra med det. Jag tycker annars Shadowplay funkar väldigt mycket bättre på ett sätt, för att det tar inte lika mycket när jag spelar in, annars får man lika bra kvalitet. Så vi ser, ligger 8 här nu, 9 här nu, så vi ser om vi kan dra i kapp. Jag känner att den här bilen är verkligen inte helt ultimat för sand, vad jag tycker än så länge, utan han tappar kontrollen ganska lätt här. Det också beror det på väldigt mycket hur jag ställer in bilen. Stability control har jag inte så högt på här just nu. Det blir lite svårt, jag kör nog på hälften tror jag. Men jag tycker ändå det borde gå och hålla bilen ganska bra här ändå. Växla ner här. Se om vi kan försöka dra i kapp ettan här uppe. Vi har ju en bil framför oss, vi måste ta oss förbi bara. Men vi växlar upp här nu så vi ser. Han kör nog rätt in i trädet där. Nej, han flyger förbi ändå på något sätt. Så vi tar lite snävare kurva här. Så vi kanske ska komma i kappan här nu på rakan. Eller om vi kommer tappa här nu. Så vi puttar ut honom lite där. Så vi ser. Här tappar man alltid. Det är en ganska svår vändning här att göra. Nu så ligger vi 3 i alla fall. Så vi ser här om vi kan dra i kapp de här. Här framme, de har ganska bra med försprång, men vi har ju 4 varv på, så att det vill jag ju hinna i alla fall. Troligtvis om vi inte sabbar den någon gång här. Så jag kommer väldigt långt ut här, inte riktigt helt vad jag tänkte, men det så det är i rally, det blir inte alltid som planerat om man ser så. Så vi ser här, jag har ett par bilar framför oss här och de verkar dra ganska bra här, jag ska säga. Då växlar vi ner här, så vi ser om vi kan ta de här snubbarna. Nu börjar vi komma ikapp dem bra, så jag tror vi nästan tar dem på tredje varvet här. Nu när vi kommer över till det här sen. Om de inte tabbar sig, eller om jag tabbar mig innan då kanske så. Kanske jag tappar dem, men hoppas bara att de tabbar sig där borta i den här grejen. Eller så tabbar jag med det här till exempel, men det är bara att lägga ettan här och försöka dra förbi här. Nu tappar vi bra med placeringen för det, för jag var helt inne i att titta på den andra bilen. Det är inte så jävla bra kanske, men så ser vi. Kanske kan jag komma ikapp dem ändå på något sätt. Jag har haft lite dålig perioder i det här spelet nu. Krånglat lite så här. Inte presterat lika bra som jag gjorde förr. Men det är lite annorlunda. Jag tycker den här bilen är inte alls skön. Alltså på grus. Jag måste säga att den här tror jag kommer vara bättre på asfalt. Eller att. Jag funderar nästan på om vi ska bara köra den här. Och sen kör vi en figure 8-bana som är lite asfalt. Och se skillnaden. Än att bara ta en till rutt på det här. Det känns liksom när vi väl vill testa bilen lite, så tänkte vi ska testa på lite olika underlag. Så vi hoppar väl in på asfalt här efter denna här. Så ser den där snurrar runt ganska bra. Men nu ska vi se om vi kan, vad vi kan få upp den här bilen. Nu ligger vi snart och pressar 170 här. Vilket är väldigt bra. Men vi kommer inte riktigt upp i det. Så vi ser här. Då växlar vi ner här. Så vi kan försöka dra i kapp dem nu. Det är verkligen sista sekunderna det gäller här nu. Det är sista sekunden, men det är ett varv kvar blir det va? Ja, det blir det. Vi är inne på tredje nu, så ska vi se. Förhoppningsvis ska vi kunna komma ikapp dem här. Då kraschar vi inte där nu igen här. Växlar upp här igen. Vi ska se om vi kan, hoppas de bara kraschar där eller någonting. Lite svårt att sladda med den här bilen, men det tror jag har, hade jag dragit ner en till grej på bromsar så tror jag hade kunnat göra det lite bättre, men så ser vi kommer i alla fall på en fjärde plats minst i alla fall, så att det är bra ändå för att ha kört den här bilen. Så det är typ första gången jag kör med den på sån här jord eller grus eller sand eller vad det nu är. Sand är väl antagligen eftersom det är sandpit heter banan. Nu ligger vi 3 i alla fall, om någon som kraschar där. Nu kommer vi upp på 170 där.
se, drar vi in på de här, om vi kan förhoppningsvis ta dem här nu, eller om vi kommer trea. I alla fall så är det en pallplats, vilket faller. Så vi ser om vi tar han över krönet här. Yes, han kraschar. Hoppas bara att han inte tar oss här nu när vi ska runda den här grejen. Nej, vi kom tvåa. Det var där målet var. Hoppas i alla fall ni tyckte om denna delen. Så nu tycker jag vi hoppar direkt till asfalt då. Så ja, vi syns om en sekund. Och då är vi tillbaka. Vi hoppar in här direkt och kör. Vi har 16 stycken med mig då. Så ska vi se om vi kan vad bilen liksom gör på de här banorna. Det känns som att den är mer asfaltsbil. Alltså den är så pass stark också. Och det märks för att han fäster mycket bättre här. Så dock så är han lite lös ändå. Men vi ser. Snurrar vi runt i värsta klackvändningen här. Och grejen, så vi ser, det är fyra varv också. Så att det kommer inte vara så kanske långt här. Men vi kommer ändå märka en hel del på vad den är bäst på. Jag tycker än så länge verkar det vara just asfalt i greppmässigt. Men jag måste säga att han får mycket bättre fart på de andra. Eftersom det här blir ganska tight spår, om man säger så. Eller som sagt, man hinner inte, den är för högväxlad, den är inte så lågväxlad. Så det blir ganska jobbigt. Jag kan inte ligga mer än att mata på tvåan, max trean här liksom. Och sen får jag ändå växla ner igen liksom. Som här då, ligga på sjunde plats liksom. Så vi gäller bara att växla upp här. Så vi ser här. Det verkar som vi kan lyckas med i alla fall. Det är bara att den här bilen prejar en ganska bra. Så vi ser det sista varvet här nu va. Jag tror inte vi kommer så bra plats här, men då har vi ändå märkt lite vad bilen är bäst på, om man säger så. Och än så länge då så är grus ändå, även fast den inte är så jättebra. Men hade den här varit lite mer lågväxlad, jag vet inte om jag kan ändra, jag kommer inte ihåg vilka sätt som man kan ändra, men då borde den här vara bättre på asfalt då, om man säger så. Vi ser, och vi kommer i alla fall fyra. Jag hoppas ni tyckte om denna videon i alla fall. Conclusionen, eller så att säga, anledningen, vad ska man säga, förklaringen till denna bilen i alla fall, att den är nog ändå bäst på grus. Jag tror det har mycket med hur man ställer in stability control. Så jag ställt upp den, tror jag den hade varit perfekt. Den är ganska bra på asfalt, men när det blir såna här mindre banor så är den ganska svår, eftersom den är ganska högväxlad då. Så jag hoppas att ni tyckte om min lilla review här på bilen, eller jag testar bilen här lite och här kraschar vi hejvilt. Hoppas i alla fall ni tittar på den här videon. Ni får gärna en like och kommentera, så syns vi i nästa video. Ha det gött!